börjar med steget skips. Det är ett förflyttningssteg och jag gör det framåt och bakåt. Jag tror jag backar lite. Jag gör det igen. Så, i det här steget, för att lära dig in steget så börja runt i en cirkel och bara köra hoppsa steget och sen med fotombyte. Tror inte att det är några... Jo, just det, raka höfter. Så att det inte blir gympapasset. Utan tänk på att höfterna hela tiden ska vara rakt fram. Och tänk på hållningen också. Så raka höfter hela tiden. Yes. Vi går vidare med ett steg som vi gör rakt under kroppen. Som heter change. Vi byter plats på fötterna. Jobba alltid på tå i det här steget. Nästa steg är också på tå. Det heter points och då ska man bara dutta i tån framför. Så det här steget är lite framför kroppen. Men försök att fortfarande behålla en rak kropp så det inte blir den här. Var det någonting mer? Alla filmar.